Kära Tome, jag skriver till dig för att jag behöver hjälp. Jag lämnar Mia i dina ägor för att du ska ta hand om henne i 24 timmar. Jag kommer hem snart. Många kramar, Juni. Oh yeah! Så mina vänner, idag ska vi tydligen ta hand om Jumis yngsta dotter Mia. Okej, vi ska alltså byta par med varann och Mia är... Vänta nu, du behöver komma in i min familj om jag ska kunna ta hand om dig. Ja, jag vill invita henne till familjen. Ta det lite lugnt nu Mia, jag ska se till att du inte gråter längre. Hur gör man med ett barn? Jag vet inte riktigt. Vi ska se här nu, vad gillar barn? Barn gillar glass, barn gillar glass, det är en sak som är säker. Okej, du kan sätta dig här nu, kul Mia. Så, perfekt. Nej, drick inte tabaskon. Nej, Mia dricker tabaskon. Vad är det som händer? Åh nej, den där tabaskon var lite bättre. Stanna Mia, stanna. Okej, hon ska ner till poolen tror jag. Jag antar att det är det hon vill göra. What? Hon bara brinner. Okej, var det där bättre Mia? Jag förstår det. Så vi ska se nu, är Mia glad nu eller? Ursäkta mig Mia, vad gör du? Marken där. Helt ärligt faktiskt, vi måste ta hand om Mia ordentligt nu. För Yumi kommer att döda mig om inte jag sköter det här riktigt rätt nu. Så vi gör så här nu, du skulle kunna sitta här på bänken faktiskt. Nej! Varför är jag sämst när det kommer till barn för? Perfekt, sådär. Okej, det jag tänkte mina vänner är att vi faktiskt ska göra lite mat till Mia nu. Hon verkar hungrig och hon gråter så mycket. Så det måste vara mat, skriver hon. Okej, det är mat hon behöver. What? Vänta, vart tog hon vägen? Vänta Mia, vart tog du vägen? Hon ligger i här. Nej, vi måste försöka fixa till här. Jag behöver fram en skiftnyckel eller någonting för att kunna få ut henne nu. Ursäkta, kan du försöka komma? Vänta va, ligger hon i skåpet nu? Mia, ligger du i skåpet? What, vart tog hon vägen? Mia, kom ut därifrån. Hon stänger och öppnar de här dörrarna. Okej, vi ser att hon gråter där i alla fall. Okej, ligg kvar där Mia, jag ska sticka och hämta lite mat till dig. Och tack så mycket till er alla som kollat mina videos varje dag. Det betyder så mycket för mig, jag tycker det verkligen är superduper roligt. 1000 miljoner tack för det hörni. Vad ska vi ta för mat? Vi ska ta någonting man kan ha på grillen. Jag vet vad vi kan ha. Korv med bröd kan vi ta. Jajamän. Mia, ligger du kvar? Du ligger kvar där. Okej, då har det hänt någonting där. Vi slänger på den här på grillen. Perfekt, doodle. Det här kommer bli så gott. Sådär. Nu fick jag äntligen ut Mia också. Okej, vi ska se här. Du kan hoppa av och sätta det här, Mia. Sådär, mina vänner. Då sätter vi igång. Grillar kan inte bli så mycket bättre. Och jag måste bara säga det, mina vänner. Tack så jättemycket för all support ni ger mig på varje rackars video. Och det är jätte... What? Mia! Nej, sitta där! Hon sitter mitt i grillen. Vad håller du på med? Jumi skulle bli förbannad på mig om jag får reda på det här. Mia, bort. Så. Okej. Nej. Okej, sådär. Okej. Mia, jag behöver... nej, hon är varm igen. Jag ska hoppa ner och rädda henne igen. Men det som är bra är att Mia faktiskt kan. Hon är som en liten delfin i vattnet skulle man kunna säga. Hon är jätteduktig på att simma. Vänta, vart tog Mia vägen? What? Wow! Nej, Mia! Hon går upp på den här stegen, upp i berget! Nej, Mia, det där är jättehögt, du får inte göra det. Nej, sluta nu! Jumi kommer bli jättearg med mig och för det andra så är det väldigt, väldigt farligt att klämma. Varför kan du komma upp här? Ursäkta, sådär, perfekt. Mia! Mia, sådär får du inte göra. Nej. Titta! Hon behövde gå på toa, jag tror det var det som var grejen. Jag hade glömt bort att vi hade toalett här faktiskt. Vänta, vad tog du vägen? Där är du. Okej, Mia, du verkar att du gillar fart och fläkt. Så därför tänkte jag göra en grej med dig nu. Okej, vi ska hoppa ner här. 1, 2, 3. Au! Okej, hon är ledsen och bajsnödig. Vadå, är det fortfarande bajsnödig? Du satt ju på pottan nu, så okej. Varsågod, gå på toa. Du vill att jag kollar bort, såklart. Jag kollar bort det här medan vi gör dina behov. Ingen fara alls, okej. Just det, mina vänner. Har ni missat eller? Att jag, Team Tome, har min alldeles egna Team Tome-armband på mig just nu. Som går att hitta på pandai.se. Riktigt sprudlande, nice om du frågar mig. Jag tycker du är riktigt cool alltså. Men, nu ska... Mia? Mia, nej! Vart har hon tagit vägen nu då? Nej, din gamla rackarunge, jag springer inte ifrån mig hela tiden. Nej, varför dricker du tabasco igen för? Du är inte särskilt smart om jag får säga det själv. Okej, det där får du faktiskt skylla dig själv för. Du har redan gjort det där en gång, du borde lära dig av dina misstag. Så uppenbarligen gråter du fortfarande och jag fattar inte riktigt varför. Jag skulle bara vilja fråga dig nu, Mia. Vad vill du helst göra nu som gör dig glad? En bil och ett... Vill du ta bil?
Ja, du vill inte åka bil, det är det du vill göra. Okej, det kan faktiskt greja, inga problem. Vi ska se här nu, vänta, vi har ingen bil här. Oh, vänta, har jag parkerat bilen här? Det minns inte jag. Okej, vi placerar ut cute Mia här. Okej, då sitter hon där, va? Är det lugnt? För säkerhetsbältet på? Nice doodle. Du vet, jag kör inte lika galet som din mamma Yumi. Jag är lite bättre på att köra, om du får säga det själv. Så du kan vara tvärl, du kan vara helt och hållet. Men vad är det som händer? Vänta. Ja, just det. Det var ett hål här. Nej! Vad gör jag? Oh! Nej! Rackars bananer! Mia! Okej, vi måste kunna komma upp här då. Nej, Mia! Det är en gamla sko! Det är en gammal sko, det är exakt det här. Okej, vi tar upp dig så. Mia, sådär. Du har säkerhetsbältet på dig också. Just säkerheten först, mina vänner. Kommer ihåg det. Oh, vi kan öppna upp taket så det blir lite schysstare här. Då ska vi se. Vi ska bara backa till här lite snabbt. Så ska Tommy ut på lite äventyr. Ingen fara. Jajamän, du kan hålla i dig. Sådär, ja! Woo! Så Mia skrev alltså att hon ville ha en bil och ett berg. Vad nu det kan betyda. Vi åker upp till ett berg här. Oh, vänta, det här har inte jag sett. Den här lampan i taket. Den känns som att den är ny. Wow. Okej, det är fortfarande väldigt, väldigt mörkt ut. Jag ser typ ingenting. Mia, jag hoppas att det är mörkret här. Jag drog upp ljusstyrkan nu på spelet så att ni ser. Jag ser faktiskt ingenting. Ni ser mycket bättre än mig. Vänta, vad kan man göra här ens, Mia? Vad vill du hit och göra? Jag menar, man kan typ inte göra någonting här. Än att stå och titta ut över ett svart hav. Som man inte ser att det händer någonting på. Okej, du vill gå runt och kika lite själv. Ja, men vad härligt, vad härligt. Okej, men se till att inte ramla ner, Mia. Det är väldigt långt ner, okej. Det är väldigt långt ner, bara så du vet. Okej, Mia. Nej, nej, Mia, sluta nu, inte göra sådär, okej, jag kommer ta dig nu, jag kommer ta dig nu, okej, nej Mia, what, skojar du med mig, Mia, det här var nog inget bra, Mia, wow, mina vänner, vi är nere i vatten, du även inte hur vi ska kunna lösa det här, nej, där borta är hon, vad gör du för någonting, och varför simmar jag upp och det är för, sådär, vi vänder på oss, nice, det går mycket fortare, hur kan Mia simma så mina fort, du är typ snabbare än en, jag vet inte vad, hon är snabbare än en sill, just det, är hon, what, kom igen Mia, stanna upp nu. Okej, simma under vatten så kanske det går snabbare. Åh, Mia, du kan inte hoppa ner sådär, du gamla tok. Okej, Mia kär, vi räddar Mia från havets elaka botten. Och så drar vi vidare nu in till stan. Vi får lämna bilen där uppe så får vi springa dit i fot. En glass. Mia vill ha glass, är det det hon har velat? Hon är ändå Yumis barn, mina vänner. Det måste ju vara därför. Yumi älskar glass, då borde det också vara så att Mia också gillar glass. Och mina vänner, skriv i kommentarsfältet vilken är din favoritglass just nu. Min är mjukglass med vanilj och choklad. Det ska vara original vanilj. Nej, vad heter det? Gammeldags vanilj. Mm, den är så fin, den är så rackart fin. Men då ska vi se här, äntligen uppe. Så där, då har vi köpt vänta nu, ganska. Ja, men vad bra. Och ligger och käkar sin glass här. Vi får se nu om Mia blir gladare. What, har du redan gett upp den? Vilken galning. Okej, det verkar verkligen att det märks att du älskar glass. Det är en sak som är säker i alla fall. Men du kan inte gråta. Jag ger upp nu, helt seriöst. Jag ger upp, mina vänner. Skriv i kommentarsfältet, hur gör man för att barnet inte ska gråta? Jag fattar, hon vill ha inte glass, det kanske är det. Åh, nu är hon glad. Yay, fast hon luktar lite illa. Även fast vi badade nyss. Vad bra, hon är glad, mina vänner. Det betyder då att vi har uppnått vårt mål. Mia är glad. Glassen var slut. Är det därför du gråter igen? Rackars bananer! Tryck nu här för att se nästa video på min kanal. Den är superduper bra. Jag lovar dig. Och glöm inte heller bort Team Tommy.